Välkommen till McDonald's. Tja, jag vill beställa en sån här chicken salsa. En chicken burger salsa? Ja. Har du något mer? Ja, så kan du ta en chicken McFeast. En chicken McFeast meny? Yes. Dricker där? Cola Zero. Jag vill ha en extra Cola Zero också till den andra. Har du något mer? Jättebra, tack. Välkommen till den. Tack. Vilken röst hon hade. Den var rolig oavsett vad det var. Är du hungrig då? Är det därför du ska beställa av? Sjukt hungrig. Är du hungrig? Nej, men det är okej med en chicken salsa. Det hade varit jobbigt med Turkiet, en Big Mac & Company med dig faktiskt. Det tror jag inte. Du äter mycket när du väl äter. Även om du inte äter så ofta som jag gör, så äter du mycket när du väl får äta. Ja, det är sant. Eller får, när du väl bestämmer dig för att äta. Tja! Tja! Har du haft en trevlig dag? Ja, själv. Det är nice. Härligt. Ska ni ha en fortsatt trevlig kväll? Detsamma, och alltid trevligt med trevliga människor. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Ska ni ha en trevlig dag? Vad snäll han var. Men skojar du, man blir bara glad av människor. Grejen är så här. Det finns så mycket otrevliga och människor som är bara liksom sprider negativ energi, att man blir överraskad när folk bara är trevliga, vilket det borde vara en självklarhet. Ja, så därför vi reagerar så här. Ja, ja, men det borde ju vara en normal grej. Ja, men nu blev jag glad. Nu blev inte du det. Ja, men det är faktiskt det. Det är inte ofta man får höra. Det är skitkul. Kungen då ju. Ja. Tjena. Tja, tja. Tack så mycket. Maten kommer Alex strax. Yes. Är det på riktigt? Ja, är det sant? Vart såg du det då? Vad sa du? Hur har du sett det? På YouTube eller? Jo, ja. Fan vad kul. Det är på, jag ser det på satsen. Vill du hälsa någonting till YouTube-kanalen eller? Nej, det är lugnt. Ha det bäst. Tja. Fan vad roligt. Är det du som är gymmar mycket eller? Det här är ju fan underbart alltså. Det är ju liksom så jävla kul att se att ja, men folk som man inte förväntar sig kollar in kanalen. Det betyder jävligt mycket mer än vad ni tror. Faktiskt. Gibbe, låt oss gå ut och käka, det är skitfint väder. Okej, okay, right. Kom. Oh my god. Vad gör du? Vi ska inte äta det här skiten. Vi har varken liksom bestämt det här eller planerat en ätardag. Hörrni, i dagens avsnitt ska vi snacka om mina 5 nödraketer när man inte har hunnit foodpreppa eller man har glömt sin mat, man är på jobbet eller i annan tillfälle man behöver äta bra mat och man vill slippa äta snabbmat som vi försökte göra nu på McDonald's. Följ med, ska jag visa mina 5 favoritlösningar på hur du snabbt och enkelt kan få i dig bra mat med bra näringsvärde utan att du behöver tillaga någonting. Följ med. Gurka. Hallå. Gourmetkyckling finns både grillad och rökt och utan konserveringsmedel och socker. Riskakor. Knäckebröd. Makrill, tomatsås. Och sen så ska vi ha även tonfisk i vatten. Grillad kyckling. En sån? Ingår inte den eller? Du kastade ju hela donken full maten, alltså du är hopplös. Skottfralla. Keso, gammal trotjänare för alla fitness och bygga människor. Alright hörni, så här har vi de 5 olika alternativen som jag tänkte presentera för er. Vi börjar från vänster och så rör vi oss ditåt. Första alternativet är grillad kyckling och sportfralla. Den här kycklingen är alldeles för mycket enligt mig för en måltid. Så man kan dela upp det i 2 och då har man faktiskt 2 måltider. Jag skulle i det här fallet välja att äta kycklingbrösten och liksom göra en kycklingfralla av det här. Då har man en komplett måltid. Kolhydrater, protein och själva kycklingen innehåller såklart lite fett. Så det blir en väldigt komplett och väldigt god och snabbfixad rätt. Och vill man inte äta låren och vingarna så ger man bort det till sin kompis. I det här fallet hade Gibbe fått låren och vingarna och jag hade ätit brösten. Jag är snäll, ja. Jag vet. Så det var alternativ nummer 1.
Alternativ nummer två, makrill i tomatsås och knäckemacka. Min favorit är havreknäck. En sån här makrill i tomatsås innehåller ungefär 13 gram protein. Och vill man ha mer, man vill ju någonstans äta runt 20-25 gram protein, så tar man två, bara liksom öppnar här och lägger på sina knäckemackor, och det smakar faktiskt väldigt gott. Och där har man ytterligare en riktigt bra lösning när man inte har food preppat. Alternativ nummer tre, keso, bär och nötter. Och det här fallet valde jag att köra minikeso. Så det är proteiner här, lite fett, och det här innehåller också lite kolhydrater. Och så får man i sig även antioxidanter och fibrer och så vidare via bären då. Alternativ nummer fyra, tonfisk i vatten och nötter. Det här är nog det som är minst gott av de här förslagen, men det är fortfarande en väldigt bra proteinkälla, och det är jätteenkelt att bara öppna burken, hälla ut vattnet och liksom äta det direkt ur burken med gaffel, toppa med lite nötter. Det är, som sagt, det är lite hardcore, men funkar, och det löser problemet om man har glömt lådan hemma. Alternativ nummer fem, som också är väldigt trevligt, riskakor. Jag gillar naturella, men om man absolut måste ha smaksatta riskakor funkar det också. Och om man vill ha mindre kolhydrater i sig, så köper man linskakor. Jag valde även att ha en kyckling gourmet pålägg utan konserveringsmedel. Det här är 100 gram och det kommer ge ungefär 20 gram protein, som jag tycker det räcker till, för de flesta, för en måltid. Om tycker man inte det räcker, så tar man två och toppar det med tomat och gurka. Så tycker jag riktigt, riktigt nice, enkelt, gott, och som sagt, slipper man hålla på att äta massa onyttigt som inte är planerat bara för att man har missat sin food prep. Så här har ni fem olika varianter, fem olika förslag som ni kan bli inspirerade av nästa gång ni har glömt matlådan, eller ni är liksom i någon situation där ni behöver få i er liksom schysst mat med mycket protein och inte så mycket junk. Så jag hoppas att det här har inspirerat er. Jag vill också gärna lyssna på vad ni har för nödlösningar när ni har glömt matlådan, eller liksom ni har helt enkelt inte hunnit foodpreppa. Skriv här nere, jag vill veta, jag har garanterat alla andra som tittar vill också veta liksom vad ni hittar på för lösningar, för vi är här för att inspirera varandra. Återigen, tack så fan för att ni kollar, och om ni har glömt att subscriba, glöm inte att göra det. Vi ses och hörs.